ner för ditt jävla kukoffer. Det är så jävla patetiskt. Vad fan har du gjort ditt liv? Det vet du. Häng med nu. Sätt dig, Erik. Skärp dig för fan. Vad vill du göra med ditt liv? Jag vet inte. Men okej, vad har du gjort hittills som jag får fråga? Jag vet inte. Jag ska ge dig lite fakta. Du är dina pengar. Du är din bil. Du är din soffgrupp. Du är inget mer. Jag har ingen bil. Du är ett jävla misslyckande. Du har ingenting. Seriöst, säg någonting som du kan göra. Jag behöver tid att tänka. Tid att tänka? Är du dum i huvudet? Tid är ingenting man får tillbaks. Nu är det bara tid för handling. Jag vet det, men jag klarar det inte. Lämna mig fred. Du har aldrig klarat något hela ditt liv. Du är ensam. Din mamma hatar dig. Men varför hyrde du en film idag? Vad snackar du om? Jag vill bara se en film. Om du bara ville se en film så hade du bara kunnat ladda ner den. Patetiska jävla förlorare. Du hyrde en film idag för att någon skulle leta efter dig. Var det inte så? Vi är bara här för att ta reda på hur länge tänker du vänta? Behöver inte er. Jag vill att ni går nu. Jag vill att vi ska gå. Okej. Okay. Är du helt jävla blåst eller? Vi finns bara i ditt huvud. Har du inte fattat det än? Och vi är de enda i hela världen som... vill prata med dig till och med. Jag orkar inte mer idag. Men sitt där på din jävla röv då! Jag går iväg och fixar snaran. När kommer du orka? Ja. Jag vet inte. Vad är du rädd för?
2 minuter, 1 månad. Vad är det för skillnad? Det gör ont i huvudet att vara sämst i världen. Men för dig är det hyckleri att leva. Så ensamt. Ta inte liv av dig för att du är ensam. Ta liv av dig för att du är värdelös istället. Så det är värdelös på något fel. Jag tror att du känner mig, men du känner inte mig. Jag är ingenting. Jag är trött på att ha er i mitt huvud. Ni är bara en jävla hallucination. Varför kan ni inte lämna mig fred? Bara en jävla huvudvärk som är svår att bli av med. Försvinn. Försvinn. Försvinn! Det räcker nog. Ja.